Hej och välkomna till NTD Nyheter. Jag heter Dan Alfjorden. Här är våra rubriker. Finansiella uppgifter visar att Trump leder insamlingskampanjen inför valet 2024. IRS-visselblåsare vittnar om Bidens son Hunter på Capitol Hill. Klagomål till Federal Election Commission hävdar att organisation som arbetar för presidentkandidater i USA har kinesiska kopplingar. Elon Musk lanserar AI-företag. Tysk stämmer BioNTech för covid-19-vaccin. Medan de republikanska kandidaterna förbereder sig för den första debatten i augusti visar de senaste uppgifterna från insamlingskampanjen att den tidigare presidenten Donald Trump har samlat in mest pengar under andra kvartalet som är april till juni. NTDs Arlene Richards går igenom de ledande insamlingarna och vilka kandidater som är berättigade att debattera. DeSantis har samlat in över 20 miljoner dollar, men han har spenderat mer än 8 miljoner dollar sedan han började sin kampanj i slutet av maj. Och nu skär han ner på personalstyrkan. Kandidaterna använder donationerna till ett antal utgifter, inklusive resor, löner och reklam. Den 30 juni hade entreprenören Vivek Ramaswamy samlat in drygt 19 miljoner dollar. Övriga topp 10-kandidaterna har samlat in mellan 7 och 11 miljoner dollar. Den tidigare vicepresidenten Mike Pence ligger kvar i botten och har samlat in mindre än 1,2 miljoner dollar. Men enbart insamlingskampanjen kommer inte att ta kandidaterna till debattscenen. Republikanernas nationella kommitté har 3 krav. 1. Samla in pengar från minst 40 000 givare. 2. Har registrerat 1% eller mer i 3 nationella opinionsundersökningar. Eller 2 nationella opinionsundersökningar och en opinionsundersökning i en delstat med tidig röstning. Och 3. Lova att stödja GOPs kandidat. De kvalificerande omröstningarna måste genomföras efter den 1 juli. En opinionsundersökning från Morning Consult som publicerades i förra veckan är en av de första nationella opinionsundersökningarna som godkänts av kommittén. 56% av de tillfrågade GOP-väljarna sade att de skulle rösta på Trump 2024. DeSantis kom på andra plats med 17%. Ramaswamy kom på tredje plats med 8% och gick därmed om Pence. Andra kandidater som klarade sig är Pence, Nikki Haley, senator Tim Scott, Chris Christie och Asa Hutchinson. Vissa kandidater som är angelägna om att stå på debattscenen måste vara kreativa för att säkra 40 000 donatorer. Ramaswamy rekryterade till exempel människor för att samla in pengar till honom och han är villig att låta dem behålla 10% av det de får in från donatorerna. North Dakotas guvernör Doug Burgum försöker få in donationer på så lite som $1 och erbjuder ett presentkort från Mastercard eller Visa på $20 i utbyte. Visselblåsare från den amerikanska federala skattemyndigheten IRS vittnar inför utredare av skattemyndigheten på Capitol Hill den 19 juli. Här följer mer information om den påstått utdragna utredningen av president Bidens son Hunter Biden. Gary Shapley, Criminal Supervisory Agent på den amerikanska federala skattemyndigheten IRS, vittnade om att hanteringen av Hunter Bidens skatteutredning skilde sig mycket från alla andra fall under hans 14 år på IRS. At every stage, decisions were made that benefited the subject of this investigation. Shapley säger att åklagarna undanhöll innehållet i Hunter Bidens bärbara dator från utredarna och aldrig genomförde husrannsakningar. IRS visselblåsare och specialagent Joseph Ziegler vittnade om att Hunter Bidens revisorer begärde att han skulle underteckna ett intyg om att alla avdrag som begärdes var för affärsändamål. Men Ziegler säger att de uttalanden som Hunter gjorde i sitt promemoria helt motsade vad han drog av som företagskostnader i sin skattedeklaration 2018. While writing his memoir, Hunter stated, "I holed up inside the chateau for the first 6 weeks and learned how to cook crack." Visselblåsaren fortsatte med att Biden påstås ha gjort felaktiga avdrag för betalningar som gjorts till slottet. A hotel room for his supposed drug dealer, sex club memberships,
falsely referenced on the wire as a Gulf membership, hotels he was blacklisted from. Ziegler säger också att Hunter Biden inte rapporterade inkomsten från det ukrainska företaget Burisma för skatteåret 2014. Ordförande för House Oversight Committee James Comer redogjorde för utredningen av familjen Biden. The Bidens created over 20 shell companies, most of which were created when Joe Biden was vice president. Comer säger att bankuppgifter visar att familjen Biden, deras affärspartners och deras företag tog emot över $10 miljoner från utländska medborgare. Tillägger att familjen använde intresseföretag för att ta emot miljontals dollar från utländska företag i Kina, Ukraina och Rumänien. What were the Bidens selling? Nothing but influence and access to the Biden network. This is an influence peddling scheme to enrich the Bidens. Den demokratiska kongressledamoten Kwesi Mfume kallade utfrågningen för en distraktion. Han menar att den största utredningen i landets historia är den mot den tidigare presidenten Donald Trump. But we're spending our time talking about Hunter Biden, someone who has already pleaded guilty to not filing his taxes, having a gun charge. Hunter Biden har gått med på att erkänna sig skyldig till 2 skattebrott och att delta i ett förundersökningsprogram för att undvika ett vapenåtal. Republikanerna kallar det ett sweetheart deal. Väljare i USA får se upp. Election Watch har lämnat in ett klagomål till Federal Election Commission, FEC. Man tar sikte på en ideell insamlingsplattform, ActBlue, på grund av dess påstådda kinesiska kopplingar. Election Watch har lämnat in ett klagomål till Federal Election Commission om påstådda kinesiska kopplingar till ActBlue. ActBlue är en ideell organisation som hjälper till att underlätta donationer till demokraternas kandidater. Det handlar om avvikelser och påstått bedrägeri när det gäller ActBlue. Election Watch fann att många ActBlue-donationer har gått genom namn och hemadresser till äldre amerikaner, uppenbarligen utan deras vetskap. Här är vad den oberoende journalisten James O'Keefe hade att säga. Now included in that lawsuit will be evidence that over 60% of the money involved in this is apparently coming from China. ActBlue is feeding a lot of money to other PACs like Emily's List, Color of Change PAC, just to name a few. Much of this information, through Election Watch, came from internet tracing, internet traffic patterns, looking at where the transactions are coming from and where they're going to. O'Keefe säger att stämningsansökan också innehåller kvitton på stora penningöverföringar via banker och betalkortsprocessorer. Election Watch planerar att lämna in en stämningsansökan efter att ha väntat den obligatoriska 120-dagarsperioden. Efter månader av protester, militärt trots och en reprimand från Biden-administrationen antog de israeliska lagstiftarna den 24 juli enhälligt ett lagförslag som undergräver högsta domstolens befogenhet att utfärda beslut mot regeringen. Alla medlemmar i oppositionspartiet lämnade lokalen under uppropet inför omröstningen. Lagförslaget om rimlighetsstandard hindrar Israels högsta domstol från att upphäva regeringsbeslut på grundval av att de är orimliga. Och nu när Israels parlament har upphävt den så kallade rimlighetslagen säger många att den aldrig borde ha existerat. För att få en förklaring talade NTDs Jack Bradley med rabbin Yaakov Menking, vd för Coalition for Jewish Values. Rabbi Yaakov Menken, welcome to the show. It's great to have you on. Great to be back with you. Thank you. Well, talk to me about Israel's parliament just overturning this new law about unreasonableness in the judicial system. Can you explain this? What's happened is the Knesset finally passed a measure. There's been grumbling about the Supreme Court being out of control literally for decades in Israel. Unlike the U.S. Supreme Court, where the president nominates a candidate for the Supreme Court and the Senate then has to confirm that candidate, what happens in Israel is there is a selection committee. 2 members of the selection committee are members of the Supreme Court. 2 other members are members of the Bar Association, which means, of course, they are beholden to that court in which they will argue as the court of final appeal. And only 2 members of the selection committee are Knesset members. So basically what you had in Israel was a self-selecting Supreme Court
totally undemocratic, and taking upon itself, arrogating for itself, the right to overturn Knesset decisions. What they are now overturning in the Knesset is a right that the Supreme Court arrogated for itself to overturn a Knesset decision simply on the grounds that it was, quote unquote, unreasonable. Now, it turns out one of the leftists who was very against this measure did a study of courts around the world, and that immediately got hushed up. It got dropped from the media because the result was that there isn't a court in the world that is able to overturn government decisions simply because the court decides those decisions are not reasonable. That's not how it works. And how did they deem that it's unreasonable or not? They just had to make up their minds it was unreasonable. It had nothing to do with any law. The most recent example of this is Aryeh Deri, representing the Sephardic Torah party. His party got over 300,000 votes, which means to say over 8% of the vote in a country of 4 million people. They had the second or third largest representation. I think it's the second in this current Knesset, which means to say that they were a very popular party. And so, of course, he was going to become deputy prime minister as a result of coalition negotiations. Well, the court said that because 2 decades ago he was convicted in which crimes, by the way, the right wing said immediately, this was all politically motivated persecution, which, of course, in America we are sadly all too familiar with. But because of that ridiculous persecution of Deri from 20 years ago, and actually more recently in 2022, something about his taxes, they went after him again. Well, they said it's not reasonable to have him as a minister. Number one, 300,000 voters felt otherwise. And number two, there's absolutely no law that says otherwise. Oh, to which number three, it's the Knesset that decided, yes, he can be a minister. So after he was confirmed as a minister, the Supreme Court, which again is not elected, overrode what the Knesset said was appropriate and wanted to do. All this law does is take away a power that the Supreme Court arrogated for itself, never should have had, and indeed it does not have in any other country. Now, that leads me to my next point. How is this likely to impact politics with the overturning of this 1980s law? Well, the politics in Israel, the protests are going to continue, but the protests were already, it's really interesting. There was a lot of media coverage of 100,000 protesters. There were in Jerusalem against this law. There were 400,000 protesters in Tel Aviv in favor of this new law to rein in this out-of-control Supreme Court. So as far as the politics in Israel is concerned, look, the right wing won a democratic election. This is what happens when you win elections. And when you lose elections, things are not going to go your way. This is something that the left in Israel is finally going to have to come to terms with. It's amazing to watch how this plays out in America, though, because the American left, which is simultaneously claiming that the Supreme Court in the United States is extreme and out of control, is saying to Netanyahu, no, you can't rein in a Supreme Court which actually is extreme and out of control and out of touch with, again, Supreme Courts around the world. With that, Rabbi Yaakov Menken, thank you so much for your time. Thank you for having me. Elon Musk lanserade tidigare ett nytt företag inom artificiell intelligens den 12 juli. Miljardären säger att dess mål kommer att vara att förstå universums sanna natur. Här kommer mer information om det nystartade företaget. Musks nya företag heter xAI. Enligt webbplatsen kommer man ha ett nära samarbete med Tesla, Twitter och andra företag. Musk var med och grundade OpenAI, företaget bakom ChatGPT 2015. Han lämnade bolagets styrelse 2018. Den framgångsrika entreprenören har tidigare berättat om planer på att starta vad han kallade TruthGPT, en maximal sanningssökande AI. Han har kritiserat OpenAI-programmeringen och säger att faran med att träna AI att vara woke, med andra ord att ljuga, är dödligt.
Musk har upprepade gånger uttryckt oro över AI:s potential för civilisationens förstörelse. Han har vid flera tillfällen sagt att AI behöver regleras och att utvecklingen bör pausas. Musk beskrev sin plan för att bygga en säkrare artificiell intelligens i ett Twitter Spaces-event den 12 juli. Han säger att XAI kommer att vara maximalt nyfiken och försöka förstå universums sanna natur istället för att ha moralprogrammering. I startup-företagets team ingår ingenjörer från Microsoft och Google. På företagets webbplats står det att man rekryterar erfarna ingenjörer och forskare i San Francisco Bay Area. Musk och hans team planerar att dela med sig av mer information i en live Twitter Spaces-chatt den 14 juli. Och Twitter byter varumärke. Elon Musk presenterade den nya X-loggan för Twitter som ersätter den berömda blå fågeln. Hans Twitter-konto har nu det nya Xet. Är detta en bra idé? NTD's Don Ma har pratat med en professor inom sociala medier. And now joining me is Andrew Selepak, social media professor at the University of Florida. So, Andrew, I'm dying to hear your reaction on this. Good idea or bad idea that Twitter changed its logo to X? I think it can go either way. I mean, on the one side, it's very difficult for a brand to kind of give up this brand recognition that it's had for, 15 years now. I mean, Twitter and tweeting has become part of our natural vocabulary, and I don't think it's going to be replaced anytime soon by saying, well, I re-X'd it, I X'd, or I DM'd somebody on the X. So from the perspective of a branding, you're giving up on a lot. You're giving up on the color scheme, you're giving up on the logo, you're giving up on just part of our natural vocabulary. Flip side, there's also a lot of negatives that go along with the Twitter brand. A lot of people have a negative impression of the Twitter brand. So from a branding perspective, it can really go either way. I mean, can you really imagine people saying X, instead of saying I tweeted, can you imagine people saying I X'd something? I re-X'd, I liked your X. From that perspective, I think, again, when you are such a part of the vocabulary, with the equivalent being sort of Google, like we don't say, did you use a search engine for that? Hey, can you Yahoo that? Can you Bing that? It's, did you Google it? Can I Google it? Let me go Google it. When it's part of the natural vocabulary, I mean, that's what a brand wants. And they're kind of giving up on that sort of brand recognition that it has in the sort of social media space. So, of course, Elon Musk doesn't want Twitter to fail. So he must have some level of confidence, I would imagine. So where do you think he's coming from? Why change it? What's his motivation? Well, I think there's two things. One, he just likes the letter X. He named his kid X. He's got a Tesla X. At one point, sort of PayPal was named, just X.com. He has an infatuation with that letter. The flip side is, Twitter is not the most successful social media platform. It's obviously not as successful as Facebook, as Instagram, as TikTok, YouTube. What he is most likely trying to do is change Twitter from this sort of simple microblogging platform and give it more options, give it more features. And in doing so, I think the rebranding is to kind of indicate that there are new features to come. What those new features will be is sort of the big question we're left with at the moment. How has the reception been on this news? The reception's been pretty mixed. If you look at a lot of mainstream media reports, they don't like it, but they often don't like Elon Musk anyhow. Jack Dorsey basically kind of came out and said that he was okay with it, despite the fact it's changing the thing that he put out there. You see some celebrities who are against it, but I think for the most part, people kind of want to just take a look and see. I mean, I was on Twitter earlier, and again, still using the term Twitter. On my phone, it still looked the same. On my desktop, that's where I saw the X. I saw the new color scheme. So there's a lot of people, if they haven't accessed it on their phone yet, they may not have noticed the change. Do you think this will lead people to leave Twitter? I don't think anyone's going to leave Twitter because of a new name. I think it's really going to be dependent on what these new features will be that will be added to the platform and how the platform itself may change that could lead some people to be less active or potentially leave the platform. But I don't think the name change itself will have a big impact on,
amount of time spent on there or people leaving the platform. All right, thank you so much today, Andrew. Always great hearing your insight. En tysk domstol undersöker ett fall om covid-19 vaccinskada. En 58-åring i Tyskland stämmer vaccinleverantören BioNTech. Han kräver 1,71 miljoner svenska kronor i ersättning. Ja, es ist der erste Termin, mündliche Verhandlungen gegen die Firma BioNTech. Es geht um das Thema Impfschäden. Der Kläger hat sein rechtes Augenlicht verloren nach der Impfung. Es deutet alles auf einen Impfschaden hin und wir wollen für ihn ein Schmerzensgeld herausholen, wenn man so sagen möchte. Han vill också att skadan får ett offentligt erkännande. Hans advokat sa att det finns omkring 300 fall av vaccinskador som snart kommer att tas upp i domstol. Källor har sagt att vissa av EUs avtal om bulkköp med vaccintillverkare innehåller helt eller delvis undantag från ansvar. Detta skulle kunna tvinga EUs regering att bära en del av kostnaderna för skadestånd. Enligt BioNTech har cirka 1,5 miljarder människor fått covid-19-sprutan i hela världen, inklusive fler än 64 miljoner människor i Tyskland. Ett 2-dagars toppmöte i Bryssel återförenar EU och Latinamerika. Ledare från de 2 sidorna samlades den 17 juli efter 8 års uppehåll. Latin America, the Caribbean and Europe need each other more than ever before. Den långa separationen förvärrades av covid-19-pandemin och Brasiliens utträde ur en regional organisation för latinamerikanska och karibiska stater. Trots det framgångsrika mötet har nationerna mycket att prata om. Det råder osäkerhet och splittring i frågor som Rysslands krig i Ukraina, handel och avskogning. And this happens against the backdrop of China's growing assertiveness abroad. Kina har stadigt drivit på för mer handel i Latinamerika och har utökat sitt inflytande där. Något som EU har betonat att man bör hålla ett öga på. I samtal med Brasiliens president betonade von der Leyen hur viktigt riskminskning var för deras ekonomier. Termen har blivit EUs kodspråk för att distansera sig från Peking, samtidigt som man försöker undvika att reta upp de kinesiska myndigheterna. Samtidigt ökar handeln mellan EU och Latinamerika. De senaste uppgifterna visar en nästan 40% ökning under de senaste 10 åren, nu totalt 414 miljarder dollar. Investeringarna ökar också. EU har skjutit till 45% mer pengar till unionen under samma tidsperiod, hela 777 miljarder dollar. Det är ett starkt ramverk eftersom ledare i landet står inför ytterligare ett hinder. EU har redan handelsavtal med mer än 2 dussin länder i Latinamerika och Karibien. Men EU har också ett icke undertecknat handelsavtal med Brasilien, Argentina, Paraguay och Uruguay. Avtalet har legat i limbo i 5 år utan att ratificeras. Teknik som gått förlorad genom tiderna är nu återupptäckt. I slutet av 1880-talet skapade den schweiziska arkitekten och ingenjören Gustave Falconier unikt ihåligt glastegel. Produkten fick vid den tiden flera utmärkelser för sin lätthet, hållbarhet och prisvärdhet. Nu har ett team kommit på hur man kan återskapa den. Gustave Falconiers handgjorda glastegel användes i Sankt Petersburg i början av 1900-talet. Nu har en lokal historiker bestämt sig för att återuppliva hans teknik. Han blåser glastegel precis som den schweiziskfödda konstnären gjorde på 1800-talet. The original Falconier bricks were helping illuminate dark spaces like corridors, bathrooms. Apart from utilitarian functions, they played an aesthetic role for decorating facades or in the interior, for stained glass windows or just in a modern interior. Teamet av arkitekter och glasblåsare har redan restaurerat fasader i Sankt Petersburg och Moskva. Glaset till tegelstenarna kommer från använda flaskor. At one time, we have seen them in abandoned houses. They look far from this. They were hardened, half broken, with traces of time. We managed to collect a couple of samples. Later, we found out what it is, what it's called, and what it comes from. Falconier anses ha uppfunnit de första ihåliga glasblocken i slutet av 1800-talet. Tegelstenarna var modulära och anpassningsbara och fångade snabbt uppmärksamheten hos modernistiska arkitekter. I Sankt Petersburg blev de en oumbärlig del av designen.
Many things were destroyed and were lost absolutely not because the technology was forgotten, just because some political order has changed. Especially it concerns very old glass, very old technologies. They were just forgotten, just destroyed. They have been lost. Now we have to reinvent them again. Teamet använde historiska glasblåsningstekniker för glasteglet och det tog tid att återskapa dem. The blowing is classic. There is nothing new. But we are scrupulous about what we blow, what we do, produce, how we feel about it, how scrupulous we are in the nuances. It took over 2 years for this, almost 3 years to create 4 forms in one relief. Glasteglet har fått nytt liv i Sankt Petersburg, men den handgjorda produktionen används sällan någon annanstans. Tack för att du har tittat och på återseende.